Hej alla människor. Jag sitter här och tittar ut och det är alldeles strax jul och nyår. Och jag har en ganska rolig sak att berätta. I mars, den 15-17 mars, ska jag göra en helgworkshop på Mundekulla kursgård i Småland. Och den heter Ändra dina tankar, ändra ditt liv. Och den där workshopen, jag måste säga, jag älskar att göra den. Vi är ungefär 80 människor som samlas fredag kväll, lördag, söndag. Och vi arbetar hela tiden med att ändra de bromsande tankar jag kan ha om mig själv. Och det är ju nyckeln till förändring, alltså när jag slutar tänka negativa tankar om mig själv. Så om du är nyfiken, alltså jag tänkte på nyår, att ge dig själv en nyårspresent och investera i dig själv, det är det bästa man absolut kan göra. Så ge dig själv eller någon annan möjligheten att gå kursen, ändra dina tankar, ändra ditt liv på Mundekulla kursgård den 15-17 mars. Och människor som har gått den här kursen tidigare, de brukar säga livsförändrande, det bästa jag har varit med om, alla borde gå. Så du kan anmäla dig på Mundekulla, googla på Mundekulla eller bara gå in på min hemsida kajpolak.com. Heja er allihopa, gott nytt år!